berätta hur det gick nu då. 5 rätt. Men det är inte mycket, eller? Jaha, okej. Okay. En hundring var alltså. Vänta här, jag fixar en kaffe åt dig. Ta för dig nu. Ät ordentligt nu. Oroa dig inte. Ja, har jag ju lovat dig. Ja, jag vet. Ja, det var dumt. Men det löser jag. Ja. Ja, absolut. Dessutom så gjorde jobbet det ganska svårt för oss att hålla kontakten. Namnet var Kim. Jag heter Per.